Då går vi vidare med syftet med straffrättsliga påföljder, hur vi kan se hur det har förändrats lite grann historiskt i Sverige. Vi tittar nu från 1800-talet till mitten av 1900-talet. Om jag då i föregående film sa att vi tittade fram till 1700-talet så menar jag till och med 1700-talet. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag sa. Jag får väl korrekturkolla det sen, men jag menade till och med 1700-talet i alla fall. För nu är vi från 1800-talet. Det är inga sådär vattentäta skott här emellan, det förstår ni ju. Det är inte så att man på en natt bara byter syfte helt plötsligt. Och det är inte så att det 1799 var på ett visst sätt och sen så 1800 så var det på något helt annat sätt. Men vi har väl någon form av, man får väl tänka sig att vi har någon form av övergångsperioder då man såklart anpassar sig lite, sitt syfte lite successivt sådär. Men här i alla fall så är den så kallade klassiska straffrättsskolan gällande i Sverige som, om jag nu ska generalisera, huvudsaklig liksom teori bakom vad vi utdömer för straffrättsliga påföljder. Och det här är någonting jag pratar om i en separat lektionsserie som handlar just om de kriminologiska teorierna. Där pratar jag om den klassiska skolan. Och det får ni jättegärna titta på också om ni är intresserade eller vill repetera om ni har tittat på det innan. I den här klassiska straffrättsskolan i alla fall så kan man säga att det finns tre huvudprinciper för straffrättsliga påföljder och syftet med de straffrättsliga påföljderna. Det ena är det som kallas legalitet, det vill säga inget straff utan lag. Det vill säga att det måste finnas en lag som reglerar att någonting är brottsligt och att det finns ett straff kopplat till just det brottet. Annars så kan man inte utdöma någon straffrättslig påföljd. Och det här har vi kvar idag som en del av legalitetsprincipen. Den finns i 1.1 och 2.10 regeringsformen, som vi förkortar RF. Det kan ni gärna pausa och titta på om ni vill i regeringsformens första kapitel, första paragraf och andra kapitel, 10 paragraf, hur det formuleras där. Vi hade också ett begrepp eller en princip som heter egalitet. Lika fall ska behandlas lika. Alla är lika inför lagen, det vill säga rättvisa var väldigt viktigt här. Och det här lever också kvar idag, bland annat i 1.9 regeringsformen, alltså första kapitlet, 9 paragrafen regeringsformen. Så den klassiska straffrättsskolan har påverkat det svenska rättsväsendet väldigt mycket och tillämpningen utav utdömandet utav straffrättsliga påföljder påverkas även idag mycket av det här kan man säga. Och proportionalitet var ett annat ord också. Straffets stränghet ska motsvara brottets svårighetsgrad. Därmed inte sagt att straffet ska vara detsamma som brottet. Det pratade jag om i den förra filmen när jag pratade om vedergällningsprincipen och den här talionsprincipen, öga för öga, tand för tand. Så är det inte man tänker här. Det är inte så att per automatik bara för att du har huggit av någon handen så ska du själv bli av med handen. Utan proportionalitet handlar om att ett allvarligt brott ska få ett strängt straff. Ett mindre allvarligt brott ska få ett mindre strängt straff. Därmed inte sagt då exakt hur hårda de här gränserna ska vara eller så. Men en viktig princip var i alla fall proportionalitet. Så att man skulle, när man skriver brotten straffskalor så ska man ha i åtanke att det här är ett allvarligare brott än det här brottet och då ska det få en allvarligare följd att begå just det här brottet istället för det brottet. Och det här återspeglas idag i då olika brotts straffvärde. Och det står, kan vi läsa mer om 29.1, alltså att olika brott har olika straffvärden. De är värda olika mycket straff i förhållande till varandra. Mord har ett högre straffvärde än ringa stöld till exempel. Vi under den här perioden 1800-tal till mitten av 1900-tal och utifrån de här huvudprinciperna som jag pratat om nu utifrån den klassiska straffrättsskolan så kan vi tolka ett allmänpreventivt syfte. Det vill säga att huvudtanken kanske var att avskräcka allmänheten från att begå brott. Jag tror att vi även här liksom är på väg in i det som kommer sen med individualprevention.
preventivt syfte. För det är klart att det är lite skillnad på sättet att se på alltså syftet med straffrättsliga påföljder här, om ni jämför med min förra film, förra bilden i presentationsmaterialet, fram till och med 1700-tal. En stor förändring har ju skett. Men det är nog fortfarande så att vi är mer vid den här tiden inriktade på att markera gentemot samhället att det den här personen har gjort, det är fel. Så att gör inte så som den här personen har gjort. Det vill säga, vi ska avskräcka allmänheten från att begå brott. Ja, det var väl det jag ville säga tror jag om perioden från 1800-talet till mitten av 1900-talet.